Jag tror att hon kommer bli lugnare än Matteo, för att hon var mycket lugnare i magen än vad han var. Ja, men annars får vi se. Ja, man vet ju aldrig. Nej, precis. Nej. Du skriver också på bloggen att du känner dig som du är gjord för att föda barn. Ja. Hur menar du då? Nej, men jag har haft det så lätt på förlossningen jämfört med vad jag har hört att andra har haft det. Och jag har haft väldigt lättsamma graviditeter. Så att det känns som att det är liksom det jag har gjort för att göra. Jag har det så lätt. När du och sambon Simon pratade om att skaffa barn där i början, så pratade ni om att ni ville ha många barn. Hur många pratade ni om då? Oj. Nej, det vet jag inte. Ingen aning. Skulle du vilja ha fler? Ja, det är klart ingen omöjlighet. Men det får vänta ett tag i så fall. Nu går fokus på de två ni har, lilla Hailey. Vad ska du och lilla Hailey och kanske Matteo då... Och